Nu vill jag ha den här konfettikanonen, så jag utser det här till en mycket bra spiketta. Nej, det får du inte på den. ja, alltså du får ju... Ja. Då ska du vara extremt välkommen till Stryket avsnitt 195. Alltid lika ringrostig när jag ska ta över det här introskapandet från min fina bror som nu verkar vara på någon form av tryffelsafari i Italien. Denna otroligt äckliga produkt som han verkar jaga där nere på någon... Tryffelmässan skulle vara i 2 månader, sa han. Vad gör det med dig, Söderberg? Nej, det är konstiga resor de här grabbarna i den här podden ger sig ut på, får man ju säga. Ja. Du kan kanske inte säga så mycket, du som är ute och åker är det 14 mil enkel tur för att träffa rörelser med skott i skogen? Nej, det var 103 mil enkel. Ja, jag tänkte 14 timmar. Ja, 14 mil är inte så långt, nej. Nej, det stämmer. Ja, men det nej, jag ska inte säga något. Nej, otroligt fint att ha dig tillbaka. Vi har ju också fina striker uppe i Stockholm som fick ersätta dig förra veckan. Ja, just det. Med den äran kanske rent insatsmässigt, men sen själva utfallet på lördagen var väl misär, har jag förstått. På alla sätt, för alla som försökte spela bra system. Ja, den var väl inte jätterolig. Där kommer vi landa när vi blickar bakåt trä supersnabbt. Det är kanske därför Peter har flytt, för att han inte vill stå till svars. Striker, hur kändes det att ta Söderbergs plats och hur är läget uppe i Stockholm? Ja, men det kändes bra, tyckte jag. Det var kul. Det var ju som sagt, tror jag, första gången jag var helt utan jadden vid min sida. Så att, nej, men det rullade på. Alltså så här, resultatmässigt totalt sett var ju helt iskallt. Alltså det var bland den vidraste raden någonsin, kändes det som, de där utfallen. Men de dragen vi tog upp i podden här, de här rubrikdragen, det var ju rätt okej utfall på dem i alla fall. Vi kanske kommer till det snart. Men så att, ja, men vi lär ju landa där. Innan vi landar där så har vi massa spännande. Vi ska få låta ut en reduceringshoodie. Den jag sitter i här idag. Jag ser att du har inte på den idag, Striker. Nej, exakt. Nej, men jag kom direkt här från en ölträff med Chris igår. Vi kollade lite Champions League, så jag hade ingen chans att byta om. Nej. Ja, men fint. Det var en lång träff. Eller var det väldigt många övertidsminuter? Ja, det blev mycket övertidsminuter och ja, jag vet inte. Och många öl. Ja, men nej, det var faktiskt lugnt. Det låter ju ändå magiskt. En magisk uppladdning. Vilken match kollade du på? Vi kollade på Barcelona-matchen där. Jätteskum match för övrigt. Alltså att det blev 4-1 i den får jag inte riktigt ihop. Men ja, väldigt effektivt Barcelona var det ju. Ja. Du Söderberg, hur har du haft det i skogen då? Vi måste ju ändå avhandla nu när Peter inte är med som oftast klankar ner på vårat skogsprat och skidprat och allt vad han nu håller på med. Han gillar ju inte när vi liksom svävar iväg och pratar ointressanta grejer som han tror för allmänheten. Men jag är ju helt övertygad om att allmänheten vill höra massa om älgjakt och sådär. Ja. Du med, va? Ja, absolut. Hur gick det då? Ja. Nej, det gick inte bra. Det var väl som vanligt, som ni trodde. Jag såg ingen älg på hela veckan och jaktlaget hade inga större framgångar heller. Det sköt sig. En kalv var allt på fem jaktdagen. Ni åker liksom då 14 timmar i bil, enkel resa. Ja. Ni har ju valt då en skog som är ganska avlägset, antagligen för att det ryktas om att det finns älg där, för att älgstammen på något sätt är lite hotad. Mm. Men de verkar ha flytt. Eller har ni blivit lurade? Smått lurade skulle jag säga. Det är ju på sådana här stora skogsbolagsmarker och de har ju en egen agenda. De vill ju egentligen inte ha några älgar, så de försöker ju få dit så mycket jägare som möjligt hela tiden. Så att det blir nog ingen mer gång vi åker dit, kan jag säga. Men det var en jättetrevlig vecka med bra sällskap och ja, väldigt mycket skoj runt omkring. Var det över 2,5 öl per dag eller under? Över. Okej, okay. Ja, det var en sån resa. Men inte i skogen vill jag poängtera. Det var på kvällarna. Ingen alkohol ihop med jakt. Ja, men då har vi viktigt. Fått sagt det lika väl som vi brukar säga att man ska spela lagom. Men det verkar vara lika viktigt då i skogen att öla lagom. Ja, det är det verkligen. Och det är väl samma med alkohol och spel. Det hör inte heller ihop, så då har vi sagt det också. Ja, ja, men fint. Ja. Då har vi löst alla de parametrarna. Vi tänker att vi ska låta ut en sån här reduceringshoodie. Det gör du
enkelt, eller vill du vinna än snarare, så gör du det enkelt genom att faktiskt bara prenumerera på Dagens Bästa Spels YouTube-kanal. Och den knappen finns ju precis bredvid där du sitter och kollar nu om du ser oss i bild. Så att hovra över den, tryck på prenumerera, så har du chans att vinna en sån här hoodie. Jag bad våran sån reduceringshoodie-ansvarige Oskar Blomqvist att ge mig en liten lista på ett gäng namn som har chans att vinna den här veckan. Och jag fick en lista, 15 namn fick jag. Ser du det här på YouTube, ser du ett litet hjul som snurrar. Jag tänker att jag ska trycka på enter här nu och faktiskt dra fram vinnaren. Kanske ser du ditt namn där. Spänningen är ju olidlig. Vem ska det bli? Det var ett, den hovrade förbi ett användarnamn som jag inte kunde uttala, men hamnade på Anders Engström. Otroligt grattis. Ja, det var skönt faktiskt. Det är ju som de där klassiska svåra engelska namnen. Men Anders Engström kan jag uttala och säga stort grattis att du vann en reduceringshoodie. Hör av dig med ett meddelande på X eller Instagram till Stryket, så ska vi förmedla vidare din adress och storlek. Otroligt skön hoodie för övrigt, så att den vill alla ha, så in och prenumerera. Men det låter ut en ny nästa vecka, menar du ja, då? Eller? Ja, eller precis. Funkar det? Jag tänker det. Vi har reducering.se skänker ut lite hoodies till oss, så att vi kör en hoodie ända tills Oscar säger nu är lagret tomt. Ja, men lysande. Vad roligt. Den är skön alltså. Det var så gött att dra på sig den idag igen efter lite sådär, ja, några veckors uppehåll utan ja, den. Men med Strikers ölfrossa som han har nu, så skulle han ju gladeligen vilja hoppa in i en liten sån här god lurvig hoodie. Ja, verkligen. Ibland hänger den ju här bakom på kontoret, men inte den här morgonen tyvärr. Annars hade jag nog bytt snabbt här. Live framför kameran. Ja, otroligt. Grabbar, jag har en sak till. Jag har tagit med mig den här. För er som bara lyssnar, så är det ett ganska långt papprör. En konfettikanon. Så att det är ju ändå Stryktipset dundrar ut med 34 miljoner, fyller 90 år. Det är värt att fira. Men jag kommer bränna av den här till den som ger det bästa draget under kupongen. Alltså helt oväntat. Helt så bara oväntat smäller så smäller det. Så tänk er lite talang, golden buzzer. Så kan det bli. Men jag är kräsen, så att det gäller ju att ni jobbar med kupongens drag på allvar här och ger våra lyssnare det bästa som går att ge. Och jag avgör ju när den bränns liksom. Ja, spännande. Ja, men jag står nog 1,80 och vinner den, tror jag. Är det så? Så att, ja, en liten favor på det. Vad säger du, Striker? Ja, det beror på vilket bolag vi pratar om. Men 80, det är mycket möjligt. Det kanske är lägre på mig. Det kanske är lägre på mig ändå, om det är så riktigt skumt, kallt bolag. Ja, ja, det var dåligt. Jag skulle ta i lite mer från tonarna. Ja, nej, men så att skärp er nu, vill jag bara skicka med. Det är en viktig vecka. Vi har ju faktiskt 34 miljoner. Vad gör det med er? Det är bättre än Boxing Day det här. Ja, det är för jäkla häftigt. Det är det. Lite svårgreppat så nu när det, som vi har sagt, det har varit så mycket jackpottar hit och dit. Man är så van att det står någon liksom en jackpottsumma där ute på Stryktipsikonen när man surfar in på Svenska Spel. Men det här är ju riktigt jäkla häftigt att få spela Stryktipset som en sån monsterpott som det blir totalt sett då. Det blir ju helt annat spel, eller vad man ska säga. Ja, riktigt jäkla fräckt är det. Ja, otroligt. Vad säger du, Striker? Ja, nej, men det är nog sant där Jaden säger. Det är lite svårgreppat. Alltså. Det är ju så otroligt stor pott att man nästan blir lite rädd för den där summan. Alltså man är nästan nervös liksom, på något sätt. Jag vet inte riktigt hur man ska förhålla sig, som sagt. Ja, men det är ju fantastiskt. Så är det ju. Det här slår ju ut allting i pottväg, så att mycket, mycket. Jag har till och med inför den här veckan nallat på min Boxing Day-spelkassa. Så stor. Jag har ju en separat liten spelkassa. Varje dag frågar en app mitt bankkonto om den får ta 10 kronor eller inte. Och så gör den det. 50-50. Så skickar den snoran lite pengar. Så där gick jag in nu och plockade ut pengar till en liten andel på det, som ligger på dig faktiskt, Söderberg. Pressen är maxad nu. Ja, det ska du... Ja, faktiskt. Jag förväntar ju mig mycket.
Ja, det förstår jag. Det förstår jag. Jag gillar press. Men på tal om det så tänker jag lurar lite. Vårat klassiska poddsystem är ju slutsålt. Tycker ni att jag borde även bygga ett lite större system för poddens räkning? Ja, ska du någon gång göra det så är det väl denna veckan i så fall. Mm. Jag vet att du har varit väldigt sådär att det är ett system som gäller, men har du tiden på lördag så tycker jag verkligen det. Ja, för jag vet ju att vi har gjort det någon gång vid Boxing Day, att vi har byggt något för någon 150 kronor eller liknande, lite dyrare. Och då kanske att vi satsar lite högre på det systemet. Jag är sug på den. Det ska jag nog faktiskt få till. Det läggs ut helt enkelt laget där via reducering.se och på våra sociala kanaler. Jag sitter som på nåla, Fredrik, för att berätta den stora nyheten den här veckan. Ska du få dra den? Ja, men absolut. Eller tänker du på Staffan? Underbart. Min idol. Din stora idol, Staffan Renström, kommer alldeles strax gästa podden med ett litet samtal när vi ska få snacka upp de här 34 miljonerna, 90-årsfirandet, och höra hur det hela friden han tänkte när han valde City på kupongen. Det blir intressant, helt klart. Ja, han är omtalad i den här podden, Staffan, och han har ju varit med och hälsat på en gång innan också. Han var ju med i avsnitt 50. Ja, absolut, han får ju mest lavetter. Han kommer från en fanfar senast han nämnde, så att jag tror ändå att han är rätt så mild när han kliver in i studion. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska hantera det. det ger sig helt enkelt. Veckans gäst! Då har vi med oss Staffan Renström här på telefon. Så ni som sitter på YouTube, ni ser bara helt enkelt en liten stillbild, men det får ni leva med. Staffan var ju med oss i avsnitt 50 av Stryket då vi ville veta mer om hur det var att skapa en kupong och lyssna mer kring hans jobb. Och nu gör han då återtåg i avsnitt 195. Du har varit borta länge för oss, Staffan. Hur är läget? Ja, det är bra. 150 avsnitt. Det är ju väldigt lång tid. Men det är kul att få vara med igen. Ja, men det är riktigt, riktigt kul. Vi hyllar ju dig ibland. Vi hyllar dig inte ibland. Jag tror att du kanske är den... Kan du vara Svenska Spels mest diskuterade person ibland? För att det sägs ju alltid att du skapar kupongen. Vad är det där egentligen? Är det du som står bakom alla 13 matcher? Eller har du några kompisar? Ja, kompisar också. Jag är en nära kollega, så att vi kan pilla ihop. Okej, ni är två helt enkelt som pillar ihop kupongen. Ja. Vi har ju en magisk jackpot att se fram emot. 34 miljoner, så stor har den väl aldrig varit? Nej, det är största jackpotten. Det var ju 2020, hade vi 25 miljoner. Då var vi nästan uppe på 50 miljoner i omsättning, så det är det största. Vad tror du händer? Vad händer med omsättningen nu när vi har fått 9 miljoner till? Kommer vi nå 60 miljoner omsättning? Nej, 60 är väl det är nog höga papper, tror jag. Men komma upp i 2020 års nivå är fantastiskt. Ja. För att det är tufft, det blir det. 34 miljoner kommer väl från att Stryktipset startade år 1934, antar jag. Hur nära var det att ni ville bjuda oss på 90 miljoner? Tanken var ju det, såklart, men 34 var mer som följt rätt, så att säga. Ja, det är synd, tycker jag. Vi får ta dem 10 år då, kanske. Vi får skrapa ihop under då. Jag lovar ingenting, men vi får titta på det igen då. Ja, det hade varit magiskt. Om man kollar på kupongens val av matcher, dels släpptes ju kupongen rekordtidigt. Varför gjorde den det? Nej, men det var ju, vi har ju en stor kampanj vi har kört i 2 veckor, plus att det kändes ju stabilt att kunna öppna upp det med både väder och vind och matcher. Anledningen till att vi har senare lagt, det var ju i med pandemin, så att nu kände vi att vi hade säkra papper, så att det var bara att släppa. Ja, snyggt. Jag vet att många direkt reagerade på att det blev en 12-rätters kupong med City på runt 1-10 odds. Hur gick tankarna där?
Ja, precis. Det där är ju alltid, jag vet att det finns ju två skolor då, eller två läger, de som vill ha, absolut inte vill ha en 10 och de som vill ha en säker. Men det är alltid, man måste ju titta till helheten på kupongen. Och det som har varit tyvärr oturligt i år, det är att de bryter ut så många championship till 13-30. Ja. Det är helt nytt för i år, så att ofta är de bättre och jämnare championship också som hamnar 13-30. Vilket gör att vi har precis rätt i 13 matcher. Denna vecka vill vi såklart ha hela engelskt. Det fanns ju både El Clasico och Allsvenskan. Men vi ville absolut ha hela engelskt då vi fyller 90 år och det är brittisk fotboll. Ja, just det. Så det var viktigare än att det skulle bli en jämnare kupong liksom. Ja, det är väl jag jämnar kupong och jämnar. Men det är ju att ha med League One då, som är. Men ja, vi var ju tvungna att ta med League One också. Så. Det är ju bra. Sen City satt och hämtade ett schyssta lag. Nu vet vi. City är ju hårt. Eller hårt. De spelar väldigt mycket matcher. Både med Champions League och en del skador. Så att, ja, den var på tapeten. Den har diskuterats länge och väl. Ja. Vi jobbar väldigt mycket med något, med att vi räknar ut enklaste vägen, alltså det enklaste oddset, eller det favoriten i varje match, och så får vi ut ett total odds där på enklaste vägen. Använder ni några sådana verktyg för att hitta en bra struktur? Inte total odds, men det är klart att vi tittar på oddsmarknaden. Jo, men har ni något verktyg? För vi har pratat länge, vad finns det fler för verktyg att, liksom, att räkna ut en kupongs svårighetsgrad? Har ni något verktyg som vi inte vet om? Som vi borde tänka på? Nej, inga hemliga verktyg. Nej, men det är mycket som vi... Ja, därför vi tycker ju att enklaste vägen på den var runt 5000 den här veckan, Söderberg, va? Det stämmer bra. Och det är ju ett odds som vi gillar. En lagom svår kupong, och då också trots att City är med på 1-10. Så att det var väl någon Europatipset kupong här som när Daniel var där, vi hade typ 200 i enklaste vägen, och då blir det ju lite för enkelt. Ja, det var landskapet. Ja, men säkert. Men vad hade ni för snitt åt förra helgen då? Det måste ha varit... Det var 17-18 000. Ja, precis. Så att, förra helgen var ju riktigt härlig på. Ja. På alla sätt och vis. Ja. Vad är ditt drömscenario? För nu har ni ju ändå tagit fram kupongen. Vad är liksom ert drömutfall nu på lördag? Om du liksom utifrån vad ni önskar, är det att... att någon ska vinna jättemycket, eller vad är drömmen? Det finns ju två vägar. Det är, såklart vill vi att många ska vinna mycket. Men den ekvationen är inte alltid helt enkelt att få igenom då. Men en ensam vinnare vore väl underbart. Ja. City torska och ja, vore så. Nej, jag skojar. Nej, det är klart en balansgång. Det är klart vi vill att många ska vinna mycket, och det är klart att det är kul med en ensam vinnare. Så ja. Att, det är tråkigt, mitt emellan så. Ja, politiskt och härligt. Men jag tänker på jackpottare. Det känns ju som att det nästan har blivit en jackpottinflation senaste tiden. Det har varit väldigt, så här, ja, men, väldigt mycket favoritutfall vissa veckor, och så har vi dratt en jackpot, och så har ni haft en planerad jackpot, och så har vi egentligen inte haft annat än jackpottar. Anser du att det lätt blir för mycket? Vattnar vi ut jackpottbegreppet? Ja, det är lätt att det blir så, men nu har vi, det är ju den här landskapsveckan som vi lider mest och framför mest på Europatipset. Jag tycker inte det har varit så många enkla kuponger på stryk att vi inte haft en jackpot. Tvärtom har vi haft ensam vinnare i sommar, så har vi även haft bra utdelning. Ja. Men det är klart en balansgång där. Ja, det har väl du sagt någon gång, Söderberg, om att travet kan flytta en jackpot? För att på något sätt det blev väl någon jackpot problematik även där har jag superdåligt insatt, men det är liksom inga verktyg som ni har funderat på? Nej, nu har ju så inarbetat att jackpoten kommer veckan efter, så det är ju ett ganska stort ingrepp, och då det är klart, då måste vi ju fundera ordentligt och se om lära våra kunder. Ja. Ja, det kanske är ett för avancerat drag att bara implementera helt enkelt. Har du något, Söderberg, som du funderar kring den här
den här veckan som kommer, lördagen som kommer? Det enda jag funderar på då, det är väl att ställa frågan här att om vi inte hade haft så här många jackpot runder på slutet då, hade ni tänkt annorlunda om kupongutformningen nu på lördag, liksom att ta med City eller inte eller så? Eller det är helt frånkopplat hur det har sett ut tidigare. Det här är en unik 90 miljoners runda, så det är engelsk fotboll som gäller, punkt slut, eller? Ja, manglat och stött och blött huruvida utbudet ser ut. Sen återigen, det är jättetråkigt att de bryter ut så mycket championship. Det är ju blivit väldigt negativt för vår kupong. Ja. Hur känsligt är det där 16-0-0 egentligen? Eller liksom, för det känns som att Stryktipset verkligen står fast vid spelstopp ska vara 15-59. 15-59 eller senare. Senare har vi haft några gånger. Ja, men det är ju en jätterisk, som jag säger. Men det här det är lite gammal också, från att vi tryckte kupongen. Ja. Vi tryckte med tiden. Det är ju helt annan tid än nu. Men alltså, det är så inarbetat. Det är samma Europa-tipsen på söndagar 14-59. Vi har ju allsvenska matcher som startar 14, men det är ingen som ropar efter dem. Nej, just det. Så att, frågar du mig som det växer mossa på, så tror jag sen tror jag, och många kunder är också i min ålder och äldre, men ja. Det jag skulle inte våga. Nej. Då ska det vara jättekampanj att nu är det, och att det skulle vara då en, ja. Då ska du ju gå 13-29, det är inget alternativ på lördag. Nej, just det. Då skulle ni också bli tokiga på oss. Ja, det kanske är så. Hinner inte gå in i kupongen, säger du? Ja, men jag kan bli lite, jag kan bli lite tokig när det avslutas på natten. Då kan jag bli lite tokig när man vet så här att det finns roligare matcher på söndag. Men då förstår jag att du konkurrerar för mycket med Europa-tipset till exempel. Men nattetid är ju extremt. Alltså, ser vi på sommaren när vi har brassan. Men vi försöker ju alltid att allt ska vara klart. Nu har vi alltid en kväll som har 18:30, men... Ja, men nu det är ju på de där lite udda säsongerna såklart. Vi provade någon gång mycket länge sedan att tänka på Premier League-matchen. Vi gjorde en 2-dagars kupong. Du vet, det var ju kunder och stod med kära och fjädrar i sumpan och skulle dra en i byn. Så det var inte... En bra lärdom. Ja, nej, men så är det, och alla har något som de tycker, alla tycker något, och det går inte tillgodose allihopa. Helt förståeligt. Hur är stämningen på Svenska Spel nu när ni fyller 90 år då? Jättegod stämning. Så är det. Det är ju bara positivt. Jag har varit mycket ute hos ombud här och peppa. Så det känns jättebra. Ja. Nu ska vi bara hoppas att allting, väder och vindteknik, allting håller, så att vilket det kommer att göra, så det kommer bli en fantastisk lördag. Ja, men underbart. Vi är, du har inte någon sån här kupongens bästa drag att bjussa på som sista avslutning här, Staffan? Ja, bara för att ni sa det så är det väl Southampton. Jag skojar bara. Nej, Championship är svårt. Men det finns ju några ytterligare favoriter i Premier League. Så det är väl där vi ska få skräll. Ja. Ja, men snyggt. Då tar vi med oss det. Vi ska gå igenom kupongen här alldeles strax från match 1 till match 13. Då ska vi hitta skrälldrag i Premier League. Det tar vi med oss. Det har Staffan lovat. Staffan, vi säger tusen tack för att vi fick störa dig och snacka lite och lyssna lite kring varför ni tog med City och hur ni tänkte. Tusen tack för att du ville gästa Stryket. Så tänker jag att vi hör av oss och gör ett litet längre avsnitt. Det är kul att snacka med dig och kul att få höra om ditt kupongskapande och lära känna dig ännu bättre, så att, det får vi ta längre fram. Ta hand om dig. Absolut, ja, alltid välkommen, tack detsamma och lycka till på lördag. Du, tack för det, ha det fint, hej. Ha det bra. Ha det gott. Vet ni vad, grabbar? Jag tänker att vi går över till kupongen. Yes. Kupongen, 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 kupongen! Ja, men då har vi förra veckans kupong framför oss. Det var ju Peter som byggde och han har ju flytt till Italien. Det är ju ingen slump i den flykten. 8 rätt lyckades han fånga. Vi fick 2 stycken som kammade hem 3,3 miljoner. Det var väl ingen vinnare på kryss om jag minns rätt.
sista matchen där. I sista matchen. Så att det var ju en otroligt svår kupong. Och jag tror väl att totaloddset gick inte det upp över 7 miljoner på den vinnande raden. Jo, men det stämmer. Det var ju en ruggigt svår kupong. Alltså när man tittar på den så här i efterhand och funderar på hur man hade kunnat göra en optimal värld. Då är det ju, ja vad är det? Spikar på United och ja, kanske Blackburn. Om någon nu var inne på Blackburn liksom. Och så sen att man då garderar friskt. Friskt och helt rätt i övrigt. Då kan man hitta den, men det är ju jättesvårt att hitta den. Så att det är ingen... Han kan flyga hem, Peter, då, från Italien. Han behöver inte skämmas. Man har ju sett många med färre rätt än 8. Ja, verkligen. Nej, men absolut. De dragen vi hade, du harpunerade ju ett Arsenal. Ja, men exakt. Bournemouth vann ju där, så det blev ju rätt liksom. Och jag tror, alltså de dragen vi hade, rubrikdragen, var väl ändå okej utfall tycker jag. Millwall Speak skets ju, men det är ju en match de bör ha vinna normalt sett. Ja. Det var ju ganska tydligt övertag, så det var ju... Däremot sprang den ju iväg väldigt mycket i streckprocent alltså. Jag tror, när vi pratade var det väl runt 50%, och den stannade väl på 60, var det 65? 64 säger jag här. Ja, den blev ju extremt ful till slut då. Och så sen hade vi fälla folket där på Charlton att då undvika ettan. Och det gick ju också vägen då. Det blev kryss i match 13 för en gångs skull där då. Som det aldrig blir annars. Nej, exakt. Ja. Men kollar man på veckans kupong så har vi då en engelsk kupong. 34 miljoner. Trillar till och med in mer tidiga pengar än vanligt. Så att vi ser ju att kupongen attraherar. Det kommer bli hög omsättning. Den öppnades ju redan, det var på lördag kväll va? Direkt efter den förra gick i mål. Det är ju väldigt ovanligt att man släpper den så tidigt. Men det är väl just därför kanske för att öka intresset och få in ännu mer stålars i potten då. Så även, jag tror väl inte det har någon jättestor skillnad. Det kom inte in så mycket tidigt där. Men det är ju trevligt. Och kupongen, texturen totalt sett, 5500 ungefär ett totalodds på enklaste vägen. Det är ju inte superlågt. Utifrån poddens mål så är ju det ett väldigt mysigt värde. Mm. Ja, det brukar vara rätt så lämpligt när man ska spela där för mellan 100 000 och 500 000 och sådär. Det siktar på det, så absolut. Vi har en kvällsmatch, 18.30. Ja. Mm. Resten startar 16.00. Ja, det är klassiskt. Ja, det är otroligt, otroligt. Ja. Och Charlton hittade in där också då, längst ner. Ja, att det blir liggande. Men där har ju du bra track record striker på dem. Exakt. Otroligt sample size här som vi kan luta oss mot. Ja, det är inte så noga. Ni kommer ju gå igenom hela kupongen från match nummer 1 till match nummer 13. Hur har ni delat upp den? Vi kör varannan match den här veckan. Ja, tänker jag. Otroligt. Och vi börjar med den lysande stjärnan striker då. Vi börjar med Odd Persson här. Jag kör de uddamatcherna och sen Jadden på jämna. Ja. Precis. Nej, men match 1 då, Everton Fulham, som ni sa där, den matchen som stänger kupongen 18.30. Lite uppåt i Everton ju. 2-2-0 på de fyra senaste efter mycket skit här i inledningen. Så att, och så sen har du då samtidigt två förluster för detta Fulham som man har varit med och snackat upp. De svek ju rätt rejält och senast och föll innan det också då, men det var väl mot City då. Men i alla fall, de har ju sett bra ut innan, så jag tror man inte ska såga Fulham för mycket trots detta då. Jag tycker att det här summerat blir en väldigt svår match alltså, med ett Everton som har lyft sig, Fulham lite liksom naggade i kanten, men ändå bättre i grunden, så här långt har de ju visat sig vara, så att jag inleder ju gärna med ett kryss, eller inleder, det blir faktiskt avsluta, men jag har gärna ett kryss två i en sån här match. Sen att det är sista matchen skulle vi ju kunna ta bort något tecken, men jag vet inte. Jag har ingen given sån att plocka bort. Har du det, Jadden? I så fall, om man vill vara riktigt fräck, så har jag gjort en liten notering om att en spik två skulle kunna locka mig faktiskt. För jag tycker ju ändå att trots det du nämner precis, att nu är det Everton som har den fina formraden och Fulham och två raka förluster, att det kanske kikas lite för mycket på en sån faktor bland folket, och att det kan bli lite nästan värde på tvåan då. Och det är i grunden ett bättre lag, och de har ju bra underliggande Fulham och sådär, så
Granskar man Evertons de här senaste matcherna så har det ju varit mot ganska svaga lag, förutom Newcastle då, och då hade man ju en jäkla tur som fick med sig 0-0 där, missad straff och så vidare. Så jag vet inte riktigt om jag har så mycket förtroende för Everton ännu, trots den raden. Nej, så. Exakt. Och det kan då bli rätt mycket streck på ettan ändå. Den är ju hårdare sträckad i nuläget då när vi spelar in, och det kanske håller sig så också. Och då, jag skulle nästan tro det. Ja. Då är jag absolut med dig. Ja. Vi får väl se hur vi ligger till, men det skulle ju faktiskt kunna vara en möjlig lösning att vi går helt kort. Annars en utgång på något vis där att man exakt. Jobbar så. Ja, för vi tänker att vi kommer landa i ett reducerat system här emot slutet, så att vi kanske ska helgardera den här och antingen justera ramen eller reducera hårt åt höger. Ja, något sånt. Ja. Det blir bra. Ja, men snyggt. Då har jag helgarderat den. Men då går vi vidare till match nummer 2, Aston Villa Bournemouth. Det är du, Söderberg. Ja, det är det. Och Aston Villa då, det är gott flow för dagen där. De tog ju tredje raka segern i Champions League nu i veckan då, 2-0 hemma mot Bologna. Så det flyter på, och så vann de då i helgen den här tuffa matchen borta mot Fulham, som vi pratade om lite då här innan. Så det som skulle kunna vara någon liksom faktor som kan vara jobbig, det är väl att just att det har matchats ganska hårt, och att kanske lite sån här baksmällefaktor att när det går för bra liksom. Och marknaden verkar ju prisat in lite sådana här grejer då, för att det öppnade runt 1,70, men har stigit över 1,90 den här rätten nu. Sen kanske det också kan bero på att Bournemouth, och de gjorde en fin match där mot Arsenal, vann ju som sagt, och det kanske kan dra upp oddset lite grann också. Men vad man ska tro här, det bör väl ändå bli en sån här översträcka detta till slut. Att folket ändå går ganska hårt på denna. Och då lockar ju garderingen såklart. Men vilken sida, eller vilket ben står du på, Striker? Ja, men den här tillsammans med en eller ett par andra är nog liksom där jag verkligen hoppas på skräll då. Inte samma. Bara hoppas liksom, utan ändå tycker att det finns vettiga argument för också. Nu går ju Aston Villa jättebra. De hade ju inte ens Watkins från start här mot Bologna då, och löser det ju ändå. De har ju andra gubbar som kan göra mål, så att säga. Men om man zoomar ut lite då och tittar på de här berömda omtalade underliggande siffrorna, så har ju faktiskt Bournemouth bättre underliggande siffror så här långt. Sen ska man ju inte göra för mycket av det, men det säger ju ändå någonting om Aston Villas spring. Och som du säger, med tuffa matchrandet här, det kommer ju en smäll förr eller senare, och Bournemouth kanske är ett sånt lag som kan utnyttja detta då. Så att, ja, jag gillar ju att vrida lite till höger här då, så att säga. Ja. Men vi har inte pratat så mycket om det, men det är ju som sagt den här megajackpotten och så. Jag tror väl att man kanske inte behöver vara allt för tuff den här veckan med att vaska favoriter och så, utan jag tror väl att vi plockar med ettan ändå, va? Ja, den får åka med, men man behöver inte vara rädd att bäsa ettan lite grann. Nej. Då. Alltså kanske strukturera så att man ändå vågar vikta lite mer åt högersidan. Ja, men ettan får jag absolut följa med. Då är vi överens där. Då tar vi en helgardering igen. Ja, men underbart. Bara kan vi kryssa på. Kan vi få ihop 13 stycken helgarderingar innan vi är klara här? Jag vill ju bara säga att så här, i den här konfettikanonen, det är ju liksom inte en... Den får, man inte redo på, än. Den får man ju inte på en helgardering. Den kan ju också behöva liksom puffas lite på. Så här, men här kommer något jag skulle ha sagt, som jag inte tänkte att jag skulle sagt, men som ändå kan trigga. Jag är bara kommer med lite sådana tips liksom till er. Ja, den är lätt att glömma av. Den är lätt att glömma av. Just det. Ja, vi får se. Jag tänker att vi går vidare till match nummer 3, Brentford Ipswich. Det är Striker. Ja, men exakt. Här skulle ju faktiskt den där kunna smälla av. Jag vet inte om det är lite för tidigt in i avsnittet. Men det här är två lag, för det första, som jag gillar mycket då i grund och botten. Brentford av förklarliga skäl, som jag har sagt flera gånger. Det är väl mitt lag där i England. Och så Ipswich tycker jag ju, med tanke på hur mycket man har följt de senaste åren i deras klättring upp i eliten då, så är det ju ett härligt lag också. Men de har ju uppenbarligen tufft liksom. Det är ju ett av fyra lag som ännu inte vunnit, och
ser väl inte speciellt lovande ut på alla siffror som finns då. Det är så här långt ligans sämsta lag. Så att lite väl stort hopp för Ipswich. Samtidigt då som Brentford fortsätter leverera, och de har haft en period där det har varit tufft liksom med offensiva alternativ, men man ändå löst det jättebra och andra spelare har klivit fram. Mbeumo har ju hela tiden varit tillgänglig och gjort det bra. Sen har ju vissa då, framförallt har ju han varit på skadelistan. Han hoppade ju in mot United liksom tillgänglig efter sin skada, och jag misstänker att dessa två då som trivs väldigt bra ihop kommer att starta här. Och Brentford har väl gått, nej, inte rent hemma, men de har tagit i stort sett samtliga poäng här hemma. Ingenting borta, men allting hemma. Så jag tror att det blir en gedigen bra insats igen av Brentford, som nästan alltid på hemmaplan. Och då är det nog inte säkert att Ipswich räcker till. De kan absolut vara med och göra mål Ipswich, det tror jag, men Brentford gör nog fler. Så det här är ju i mina ögon en möjlig spikalternativ. Men det är klart att den kommer att sträckas på en del. Och sträckas den på för mycket, ja, men då kanske man måste fundera i någon slags gardering. Men här och nu, en vettig etta i mina ögon i alla fall. Jag tror också att den kan bli en av dem. Om man säger, kategoriserar in ett antal lag här i det här facket mellan 1,60 och 1,90, så tror jag nog ändå att det här blir nog inte en av de fulaste, utan snarare kanske en av de mest vettiga, om en översträckad. Så jag är helt inne på ditt spår. Jag har också plitat ner en etta som ett starkt utgångstecken, och jag kan tänka mig att vi nöjer oss och kan singla den. Ja, men jag tycker vi bestämmer det här. Ja, men snyggt. Vill du inte att du skulle skjuta kanonen där, så att du också skulle ta på dig äran där, Söderberg, eller? Nej, men jag försökte ändå liksom dämpa draget. Ja, ja, ja. Ja, men snyggt. Nej, men jag spikade in ettan där och går vidare till match nummer 4. Ja, då har vi Brighton mot Wolves. Och då är det alltså lag 5 i tabellen mot jumbon då. Och bara det kommer ju berätta ju att det kommer sträckas hårt på ettan. Och det är väl ganska givet att den ska vara stor favorit också. Men kollar man då lite snabbt på oddsen, så säger de ju typ 60% segerchans bara på ettan. Är inte det väldigt lågt? Jo, lite så. Då ska alltså Wolves få med sig pinne minst 4 gånger av 10 här. Gör de verkligen det? Ja, det förmodligen så är det väl så ändå. Och de gjorde ju en vettig insats här i helgen då, och krigade på bra mot City, men hur tacklar psyket det att de ändå fick liksom vika ner sig på övertid och släpper in det avgörande målet där på en hörna? Det måste ju vara ruggigt tungt. Så det är ju frågan. Men sen då, det jag skulle vilja ha som främsta argument för att gardera här då, det är väl faktiskt Brighton. Jag tycker de såg ju helt iskalla ut där mot Chelsea här om veckan när de föll igenom och var extremt dåliga defensivt, och sen var de lika dåliga i första halvlek mot Spurs matchen efter, och sen fick de ju till den där mirakelvändningen i andra halvlek. Det är väl bara för att just Tottenham kan vara så usla ibland. Och sen senast mot Newcastle så släppte de till en hel del chanser bakåt också, men man kom ju undan med segern där. Så jag vet inte, de kanske är lite övervärderade Brighton också, inte riktigt så fina som jag ansett de vara andra säsonger. Så jag tror väl att vi ser över 70% här, och då är det givet att, ja, till och med helgardera tycker jag. Ja, man jagar ju gärna en Wolves-skräll här, det gör man ju. Och tittar vi alltså truppmässigt, nu har de ju Wang här fortfarande på skadelistan offensivt, men tycker väl ändå att det är ändå rätt okej alternativ. Vad hade de mot sitt Kunja och den här dansken, normannen Larsen framåt? Det är väl, ja, det finns ju hyggliga alternativ ändå. Så att, ja, jag är inte helt jättesåld på Brighton heller. Alltså, det är klart det är vettig chans, men det blir ju den kommer ju förmodligen att sträckas på hårdare än nyss nämnda Brentford. Det är ju absolut känslan. Ja, utan tvekan. Så, nej, helgardering, det gör ni ju enkelt för er. Staffan sa ju också skrällar i Premier League, så här kanske vi har den. Ja, just det, ja. Precis. Det verkligen, den kan nog varit en av dem som han syftade till, så absolut. Vi helgarderar. Det gör vi. Sen kommer vi in på match nummer 5, City mot Southampton. Odds 1,11 på Svenska Spel står de nu, 88% vinstchans. Kommer de sträckas upp 95% på lördag? Kanske inte 95, men det ligger väl mellan 90 och 95. Nej, men 90, 91, 92 kanske.
Ja, ja det tror jag också. Mm. Det, så blir det väl. Och ja, alltså vad ska man säga egentligen? Southampton hade ju visserligen ledningen mot Arsenal i typ samma typ av matchup här under 3 minuter för några veckor sedan, men torskade till slut med 1-3 och Arsenal hade ju mängder med chanser i den matchen. Så att det är väldigt mycket talar för att det kommer att bli något liknande här. Nu har ju City liksom en hel del, det är ju en hel del skador, det är ganska tunga namn som står på den där listan, men de har ju lyxen att kunna rotera eller varva med reserver som fortfarande är och värderas högre än Southamptons spelare. Så att det är nog knivigt att kämpa in någon skräll här. Alltså jag tror nog att man bara sträcker på och går vidare kort och gott. Men bara för att, nu hade vi ju då enklaste vägen på runt 5000. Vilket visar att kupongen är ganska svår. Hur lågt behöver man gå på totalodset där enklaste vägen för att man ska börja gardera den här typen av match? Förstod ni frågan? Nej, inte riktigt. Nej, men jag tänker att så här, nu vi får indikationer på att kupongen är svår. Den är lagom svår, så då kan vi lika gärna spika sitt och gå vidare. Och då tänker jag, men hur lågt ska totalodset vara för att vi behöver gardera den största favoriten då? Ja, du tänker om det hade varit liksom så här 1000 eller 1500 eller något sånt där. Då hade man ju förmodligen haft ett par sådana här favoriter att hantera. Så då hade man ju fått tänka lite annorlunda och absolut fått med en gardering i någon av de matcherna. Då kanske du hade haft några på en 10, en 20, men en 30. Tror du liksom, att det hade behövt 2 stycken en 10-oddsare? Jag tycker ibland att man kan bli lite lurad. Man kan liksom bara så här, kolla över kupongen och inte riktigt... skulle man chansa på totaloddset varje vecka innan man får fram det, så tror jag inte att man hade chansat rätt alla gånger. Nej, det är inte helt givet så. Men och jag tycker ju att den här rundan, att det är väldigt, väldigt svårt att hitta argument för att liksom gardera här. Och man höjer ju den här omtalade variansen något enormt. Och det dröjer ju 5-10 år mellan de här riktigt, riktigt fina superrundorna som detta är. Så att då... samtidigt hålla på och krångla och gardera i den här matchen bara för att man liksom vill ha chansen på de här tiotals miljonerna. Jag vet inte om det är rätt väg, utan jag tror att det är bättre att försöka göra det lite enklare, spika av här, jaga fina pengar ändå, sexsiffrigt eller kanske någon enstaka miljon eller så, istället för att krångla till det. Ja. Det är mitt råd. Ja, nej, men det är snyggt. Det är väl klokt. Ni är kloka som böcker båda två. Ja, men exakt, om vi bara ska lägga till lite mer om Southampton så får vi ändå nämna. Det är ju ganska anmärkningsvärt hur de tappar dem mot Leicester i senaste matchen. Alltså i andra halvlek där, som de släpper till är ju ganska fascinerande. Och är ju uppe då i tre raka torsk här då. City fick ju en promenadseger, får vi säga, även då i Champions League i veckan. Sparta Prag där, det behöver man inte ens fundera på om det ska påverka eller inte. Det är ju... det brändes nog inte så mycket krut. Nej, Southampton har ju inte vunnit en enda match än så länge heller. Nej, de är ju ett av de där fyra. Sen har de väl lite bättre expected points än så. Men ja, nej, det räcker nog inte till. Det gör det inte. Nej, men kul, ni hittade en spik. Vad glad jag blir. Igen? Fan, det är nästan varannan match nu. På konfettikanonen framme. Inte på City-spiken. Det hade varit content om vi hade fått konfettikanonen på City-spik. Då hade man... ja, men snyggt. Men kanske på Burnley QPR, som är match nummer 6. Det får vi se. Ja, vi får se. Då är vi nere i Championship då. Och här är det ju också toppen mot botten på något sätt. Den här QPR och Cifuentes-båten, den läcker in ordentligt. Nu lyckades han väl lösa ut lite vatten då när de räddade ett kryss senast mot Coventry här i veckomatchen. Men då gick ändå hans Marty-snacket där att han var missnöjd med att inte ha vunnit matchen och så vidare då. Trots att de då... kvitterade och kom tillbaka från underläge. Så jag vet inte, han börjar nog sitta lite oroligt som kapten i den skutan faktiskt. Så, men här då som underdog och mot ett Burnley som trots allt inte känns oslagbara, så får man nog ändå ta plats i hans båt, tycker jag. Det här oddset på ettan är ganska högt, det blir hårt sträckat och vi vill ju jaga sådana här skrällar, så jag tycker väl att det är dags för att rulla ut den igen, helgarderingen. Får jag medhåll? Men det tror jag. Alltså det är ju, det finns en hel del som ändå
talar för att QPR skulle kunna lyfta i tabellen. Alltså så är det ju. Nu ser det ju inte bra ut på, alltså rent på pappret så på, i tabellen för Queens Park Rangers del. Men det är ju det är underliggande siffror som pekar betydligt högre upp då. Och Burnley har ju då motsatt. De ligger högt upp men det pekar betydligt längre ner då, de här underliggande. Så att, och en dag längre vila också. Det är ganska viktigt att komma ihåg här i The Championship eftersom det har varit midweek spelat och matcher tisdag, onsdag. Så där kan man ju försöka kika på sånt också om det är något lag som har haft en dag längre vila. Det är ganska många matcherna där det är så. Det är ju, jag vet inte, de spelar ju så otroligt mycket matcher i den här serien så att det är nog, de är vana med det här tuffa matchandet. Men i något litet case kanske kan göra lite extra. Det bör man ju ha med sig i alla fall. Man ser ju att det här är ju en etta som älskas av de tidiga pengarna. Sträcker sig på ordentligt högt redan, liksom 10% översträckad. Så. Exakt. Och de vann, QPR vann ju faktiskt här förra säsongen, såg jag. Vann med 2-1 och då var ju Burnley 1-35. Fabbe noterade också, då var de väldigt stor favorit och brände. Sen har ju faktiskt det. Burnley också bränt både mot Burnley. Nej, mot Burnley bränt mot Burnley, den är svår. Burnley har bränt mot Preston och Blackburn. Det brände det till lite. Ja, mycket black, svart bränt. Mycket, för mycket barn här känner jag. De har inte förlorat på hemmaplan än, ser jag. I tabellen. Nej, men kryssat några gånger va? Ja, kryssat två. Ja, det är de där två jag nämnde där, ja. Preston och Blackburn. Ja. Ja. Men en helgardering, det är vi ju bekväma vid det här laget. Ja, men det blir kul sen att addera reducering på det här, för det, jag tror vi kommer att göra väldigt effektiva reduceringar, kort och gott. Ja, men kul. Det blir också kul att se om vi kan hitta 142 miljarder som tak. Exakt. Det är en miljard på den här kupongen för övrigt. Jag har kollat upp det. En miljard svåraste vägen. Är det så? Ja, men snyggt. Kul att du har blivit svåraste vägen representant. Vad match nummer 7 har vi som alternativ att landa hos våra patroner? Vad tycker ni? Ska vi göra det? Ja, men de måste ju få lite extra. Ja, men då gör vi så. Match nummer 7 hittar du om du är patron. Det blir du enkelt via patreon.com/stryket. För så lite som 25 kronor plus moms i månaden, då får du faktiskt 4 avsnitt i eten. Du får 4 extra analyser varje månad. Det kan vara värt några kronor och du stöttar vårt poddprojekt. Det uppskattar vi enormt. Sen får du också hänga med likasinnade på Discord, vilket är himla, himla trevligt. Det är bra fart och drag där just nu. Ja, men så, då är vi på match nummer 8. Plymouth Preston. Detta älskade Preston. Om jag räknar rätt så är det Söderberg som har den här matchen. Ja, jag har lite svårt att komma i balans efter det där Patreon-klippet där det avslutades speciellt, kan man säga. Ja, exakt. Ja. För jag, det kändes som att jag reagerade som jag inte visste vad det var. Ja, det förstår du? Ja. Då blir det extra roligt såklart. Vilken, men den bjuder jag på. Vilken otrolig cliffhängare det blev där för att faktiskt få bli patron och se Striker som någon form av fågelholk eller vad du nu hade för min. Ja, Plymouth Preston match 8. Det här är ju en jäkla intressant och svår match. Det är väl en av de mest oförutsägbara att brottas med här. Vi har ju det här Plymouth som har varit extremt ojämna eller dåliga framförallt på slutet. Det var ju 0-5 mot Cardiff för inte så länge sedan. Sen var det ju torsk i den här veckomatchen då borta mot Millwall. Visserligen bara 0-1 och det är väl inget sådär att skämmas över jättemycket kanske. Men det har ju sett lite rörigt ut. De hade väl någon 6-1 förlust mot Stoke för inte jättelänge sedan heller. Så den här lägsta nivån verkar vara väldigt låg. Och särskilt på bortaplan då. Men då är det ju hemmaplan nu och så är det ju mot Preston. Preston som vi brukar vara negativa till, framförallt Striker då. Men nu står de där med 4 raka utan torsk och ser väl helt okej ut för dagen. Så frågan är, vad ska vi tänka här? Jag är väl ändå, om jag ska vikta någon liten stans, så är det åt hemmasidan. Om jag tänker första tanken, men jag är redo för att höra argument för krysset och tvåan också. Ja, exakt. For the record.
record så... Jag tror att du tänkte på Portsmouth där, vad gällande torsken mot Stoke, va? Jaha, är det det? Ja, vad klantigt. Jag lägger ner den konfettikanonen här, för det här ska den inte brännas av. Den var ju på gång. Men Plymouth, det var ju 0-5 Cardiff, men den nämnde du i alla fall. Nej, men ja. Exakt, det var Portsmouth. Ja, men exakt, jag håller med om att det är ruggigt svår match. Alltså. Det är ju, för Plymouth är också en sån här gäng, nu har vi ju nämnt några då, som har varit så stor skillnad hemma och borta. Och det såg vi tendenser på redan förra säsongen också för Plymouths del. Och så Preston då, det går ju inte alls att hålla på och såga dem lika mycket som man har gjort tidigare säsonger. Nu tappade man visserligen i veckan då mot Norwich 2-0 till 2-2 där, men de har väl en dag längre vila som vi pratade här om. Plymouth, jag såg Rooney var ute och vevade lite mot sitt egna lag, sitt offensiva spel här i bortamatchen mot Millwall. Var skillnaden, domarna fick väl någon skopa skit också för någon utebliven straff och sådär också. Så. Ja, han verkar inte helt i balans, Rooney. Nej, det är lite svajigt där. Och så har de väl hos Majic där avstängt ytterligare en match, eller några matcher. Jag vet inte exakt hur lång den avstängningen är då. Och så Keane är ju också skadad. Då. Lite offensiva alternativ som har fallit borta för Preston, men ändå liksom. Den här Sam Greenwood som de tog från Middlesbrough till exempel verkar ju var riktigt bra för dem där i någon liksom nya roll och så vidare. Ja. Så att, Vi har ju odds som är exakt lika, 2,65 på Svenska Spel. Ja, det här är onekligen svårt alltså. Det är väl en möjlig också sån här hårdrocksnävesmatch faktiskt, om man nu behöver plöja ut fler sådana. Här kan jag också faktiskt se en del mål. Plymouth brukar ju inte vara blyga hemma liksom, och Preston har som sagt varit levererat ändå rätt bra faktiskt, så att här kanske också blir en del mål och möjligt att krysset sträckas på ganska mycket. Då kanske du ska ta över 2,5 mål till 2,04. Ja, det är så pass alltså. Ja, kanske. Den är faktiskt... Det trodde jag faktiskt inte. Att den under står 1,79. Ja, just det. Det ser man. Det är verkligen så. Men, Vi brukar ju säga att man ska ta ställning i jämna matcher. Här har vi ju en sån här superjämn match. Men jag hör ju på er att ni gärna vill skicka ut en helgardering. Ska man tänka annorlunda nu när det är en jackpot? Man måste ju göra vissa aktiva val, även om det är jackpot. Det går ju liksom inte att få med sig allt. Så, jag tyckte ju först att det lät intressant med hårdrocksnäven som Striker sa, men sen blev det väl lite sådär tveksamt när du pratade över under att det är så pass stor favorit på lite mål. Inget lag har ju vunnit på bortaplan. Nej, så här skulle jag liksom mot väggen, så om man skulle göra ett riktigt drag här, så är det nog spikettan som skulle vara mitt sånt där, om jag blev tvingad att göra ett drag. Men ja, jag vet inte. Men jag tror, om jag får hoppa in där, vi kommer ju ha tre matcher som är ganska liknande på så sätt att det kommer att vara väldigt jämna odds. Alltså Everton Fulham längst upp där, Plymouth Preston, och så sen kommer vi väl till matchen längst ner också som är liknande. Jag tror nog att den här av dessa tre är den man kanske helst inte vill ta sån ställning i. Då tar jag nog hellre det i Fulham till exempel, som vi var inne på. Eller möjligtvis om vi kommer fram till någonting i Charlton, det är väl inte omöjligt heller. Men jag tror faktiskt att det här är den absolut svåraste av alla liksom. Vi helgarderar helt enkelt. Då får jag ju avvakta och bränna kanonen, så att vi går vidare. Sheffield United Stoke. Här har vi det fina Stoke som har blivit ett litet sånt Discord-lag av att följa. Så här vet jag att våra patroner vill höra mycket fina grejer. Vad säger du om det, Striker? Ja, exakt. Jag tror att du ångrar lite grann att du inte drog av den här konfettikanonen på Brentford. Men vi ska försöka krydda till detta. Sheffield United, tung förlust här mot Middlesbrough i onsdags, eller igår då. Vi spelade ju en torsdag här, så att det var helt rättvist att Middlesbrough avgjorde den där matchen till slut. Så nu har de ju förlorat både mot Mids och Leeds av de här topplagen. Så det är funderationer i Sheffield United, tror jag, var säsongen ska ta vägen. Det var 1.39.041 för övrigt i XG till Mids då här i veckomötet. Sen Stoke då, tre oavgjorda i rad, och synar man dem lite mer så är det verkar inte vara
jätteimponerande insatser. Hade ju 2-0 tidigt hemma då mot Bristol City i veckan. Var väl 2-0 efter en kvart ungefär. Men gästerna bet ju tillbaka ganska rejält här och skapade mängder av chanser. Där var det 0-83, 2-51 i XG faktiskt. Oj. Totalt sett. Så att BC kom tillbaka där och fick poäng, det var helt rättvist då. Mm. Så att det finns lite, jag vet inte. Det är både och alltså. Det är klart Sheffield United har en vettig chans hemma, men lite tyngre veckomatchen då för Sheffield United med tanke på midsmotståndet och dessutom då en dag längre vila för Stoke. Stoke har väl ändå ganska höga höjder i sig när det stämmer. Ja, så att här vill man ju gardera alltså. Jag tror inte att det är någon sån där liksom vettig favorit på ettan ändå, alltså som man kan kategorisera som en vettig favorit. Mm. Nej. Den verkar ju hålla sig ganska lugn än så länge bland de tidiga pengarna där i jämförelse med andra då, men det bör väl trampas på uppåt där också med tanke på tabelläge och annat då, men om inte den här Stoke-faktorn bland folket är allmänt spridd, att det är ett sånt lag som många gillar att sträcka som underdog och så, och det är det väl delvis, tror jag, att det finns lite så, men kanske inte påverkar i det stora hela i den här jättepotten då. Men jag är väl också inne på att jag hade velat gardera. Det börjar bli många garderingar nu, men vi kanske får kapa någon annanstans i så fall. För det här känns rätt så givet i min värld att få med sig fler tecken. Mm, exakt. Ja, men, ska vi rulla ut den? Ja, vi får rulla ut den och blanda in den då i reduceringen helt enkelt. Ja, jag körde in en helgardering till helt enkelt. Jag tänkte att det kanske skulle landa till en halvgardering, men icke. Nej, ni fjaskar ju inte mycket med konfettikanonen, det kan jag säga. Nu men... så, nu lyssna spetsöronen nu, ja. Fredrik, för här kommer draget. Ja, snyggt. Det är ju kupongens näst största favorit då efter City som var här, Sunderland hemma mot Oxford. Så ja, det är ju nykomling Oxford som har faktiskt gjort det ganska så bra. Fem raka kryss signalerar ju om att de är ganska svårslagna, får man säga. Men då här borta på Stadium of Light där Sunderland är 4-1-0 på sina fem hemmamatcher, så tror jag att det blir en oerhört tuff nöt att knäcka. Så också en dag mindre vila för visserligen för Sunderland, om vi ska ta med den faktorn som något negativt då, men man fick ändå med sig en ruskigt stark 2-1-seger borta mot Luton, och det är väl stärkande på alla sätt. Så jag har gjort en liten notering om att jag skulle kunna tänka mig att smyga med krysset här, men nu vill jag ha den här konfettikanonen, så jag utser det här till en mycket bra spiketta. Nej, det får du inte på den. Ja, alltså, men alltså, du får ju, det hade ju varit mer bål som du i Plymouth Preston kunde ta ställning. Ja, men det kunde jag inte. För nu har jag inte så många. Jag har inte så mycket. Jag har ju denna och så match 12 nu. Kupongens näst största favorit ska du spika av. Fan, kommer liksom sträckas över 70%. Sluta nu, bara skjut. Nej, inte en chans. Men jag kan däremot, jag kan spika av den, för att vi behöver ha spikar. Och om inte du... Striker står på dig och vill ha med ett till tecken. Nej, men alltså, undrar om vi inte kan ta med krysset ändå, just av den anledningen som du just nämnde här, att den kommer att sträckas på väldigt, väldigt mycket. Och Oxford har ändå, ja men som du säger, det är fem raka kryss. Det är ju inte så att det är bara turliga heller. Det är ju några turliga kryss där, men det är ändå... Ja, jag tror inte att de går och vinner en sån här match, men skulle ju faktiskt kunna få in 1-1 på någon fast situation eller någonting. Så att ja, precis. Kanske Sunderland dödar inte. Ja. Men, ett kryss, vi kan väl gå och se mig kort i alla fall. Tror du inte att krysset kommer bli ganska hårt översträckat på grund av att de har fem kryss? Nej, inte översträckat. Nej, det är så pass högt kryssodds i en sån här match. Alltså, jag vet inte. Nej, ta med det, som vi får sänka variansen lite. Vi kan inte ha med alla skrälltvåor heller. Sex oddsare här, det går inte riktigt. Fegis.
Och jag tror nu när vi har kommit en bit ner, det är ju mycket möjligt att den här Fulham 2:an, det kanske blir ett häxdrag där, att vi spikar av den till slut. Det är mycket möjligt att vi landar där ju. Ja. Ju mer jag tänker på det, jag gillar den jadden alltså. Du sa något. Fan, jag skulle inte sålt in den, det skulle varit min egna idé på lördagen. Nu får jag väl fan strikers, alla system där, så får jag inte ta potten för. Det är tufft. Ja, exakt. Det är tufft. Jag har markerat ett kryss och så går vi vidare till match nummer 11, Swansea Millwall. Ja, exakt. Swansea har ju faktiskt nollats. Alltså, de har inte gjort mål på 4 matcher i rad. Det ser ju extremt hemskt ut. Sen misstänker jag att ganska många slutar analysera så mycket mer i det. Men vi gör ju lite extra jobb här och kollar ju förstås upp hur det har sett ut i de här matcherna. Och det är faktiskt, i 3 av de här 4 matcherna så är det ju har de skapat mer än sina motståndare. Alltså högre XG. De har haft 0-83, 1-14 och 2-0-4 i de 3 senaste. Och hade 0-98 i den fjärde då, för 4 omgångar sedan, då hade motståndarna högre. Men i alla fall, ni hör vart jag vill komma här. Det har inte sett så illa ut för Swansea del, så det finns en del där att kräma ur. Men Millwall har ju gjort 2 stabila hemmamatcher i rad, fick bara 0-0 i en av dem, men det var ju mer smak. 1-1 var det för övrigt mot Derby, sorry, med lite mer smak. Och så sen föll de ju vann mot Plymouth igår med 1-0. Har sett bättre ut så här långt av dessa 2, men med det jag nämnde inledningsvis där i Swansea, att det är lite missvisande med 4 nollor här, så är man ju lite rädd ändå att Swansea kanske kan få lite utdelning, och då kan de absolut vinna en sån här match, även om Millwall har sett bättre ut så här långt. Så att ni hör, svår match igen förstås. Ja, oerhört svårgreppad här. Jag var lite orolig att du skulle ha något vass drag att komma med. Men jag har ju suttit med kanonen redo, så att oron bör ändå finnas. Hade du med pondus spikat Swansea här, så hade jag nog bränt av den faktiskt. Ja, nej, men det kan jag absolut inte göra. Däremot skulle jag kunna spika i match 13 här, som jag ska avsluta med. Men i 12:an här blir det intressant, Jadda, för där har jag ett jättefint drag. Hade jag fått köra 12:an från scratch, då hade det smullit 9 sådana där konfettis. Ja, vi får se. Men här, vad gör vi här? Är det ett kryss, eller om vi ska spara in något tecken, eller... Eller Millwall är ju trots allt, de har ju mycket bättre underliggande än vad utfallet visar, så, och kommer väl kanske bli ändå lite understreckade, va? Ja. Det är svårt att utlämna en sån 2. Ja, men det är ju det. Och jag tror vi, som sagt var, Fulham här kan vi nästan börja räkna in att den kommer vi nog att gå kort på. Så då har vi ju faktiskt 3 spikar, och då, jag tror vi får ihop den då. Även om vi helgarderar här, va? Ja, gör så. Ja, men snyggt. Vi helgarderar helt enkelt den här. Jag tänker att ramkorrigeringar tar vi och gör sen när vi har plockat över systemet till reducering.se. Exakt. Då kan vi presentera vad vi har korrigerat. Match nummer 12, där Striker har världens bästa drag. Söderberg ska få kontra och se om han kan skjuta ner det. Ja, men det är ändå han, Striker får inte ha chansen att komma med något drag på mina matcher. Han kan sitta still i båten, tycker jag. Men då VBA mot Cardiff här. Rätt så intressant faktiskt. Nu får ni hänga med här. Det är ju toppen mot botten, men det är ju ändå 2 helt olika trender då. Vi har hemmalaget West Bromwich som står utan seger i 5 raka, medan bortalaget Cardiff är obesegrade i 4 raka. Mm. Kan det bli mer typiskt championship, eller vad säger ni? Det är så typiskt så att det svänger där. Verkligen. Men den stora frågan är då, blir det trendbrott nu? Att det är West Bromwich som hittar vinnarstilen igen och att Cardiff börjar förlora igen. Det är det man ska ställa sig. Och jag blir så jävla orolig när Striker säger att han har ett jättedrag här, men det är ju ettan som jag på förhand gillar mest. Att jag lite tror att det kan vara ganska bra nog att skita i de här kortsiktiga trenderna och tänka att det är West Bromwich som är i grunden ett mycket bättre lag och brukar vara ruggigt starka på hemmaplan. Så jag skulle kunna tänka mig en etta som lämnas ogarderad.
Jag har markerat den och så ska vi få våga sträcka. Har du något drag i den här matchen? Exakt. Det är faktiskt helt åt andra hållet. Du har ändå varit nosa i det. Jag gillar ju faktiskt att haka på de här trenderna här. Mm-hmm. Alltså Cardiff har vi pratat om. Om vi backar bandet lite. Vi har ju pratat om Cardiff tidigare podden. De inledde ju så... gick ju trögt och kanske inte såg jättebra ut heller. Men de här senaste insatserna är ju faktiskt ganska anmärkningsvärda. Nu har de mött i och för sig Portsmouth och Plymouth på hemmaplan då, men har ju nästan varit nosat på 3 i XG, alltså i skapande, och hade 1.77 0.99 borta mot Bristol City innan det. Så det är 3 matcher i rad där man skapat väldigt, väldigt mycket. Och har ju uppenbarligen ryckt upp sig. Så att jag tyckte det här tillsammans med någon annan kändes som en väldigt rolig skräll faktiskt. Alltså. Så att jag kan inte köpa. Det var ju verkligen så som vi sa. Vi försökte ju många gånger där verkligen jaga den här Cardiff-skrällen, att det var väldigt fina värden på en kryss-2 när de mötte någon sån här halvstor favorit och så, men vi lyckades ju aldrig då när vi var ute på jakt, men det kanske är nu då. Det inbördes 5 ser jag att det är 2-3-0 alltså i West Bromwich fördel. Ja, stämmer. Okej. Från 2022 och framåt, så att det är inte 1958 års data. Nej, det är typiska championship-lag båda de här, så de möts oftare. Ja, nej, men vi får komma vidare, så vi får måla på här. Det får vi göra då. Vi kör en helgardering och så går vi helt enkelt till match nummer 13, League One, Charlton Wrexham. Avslutar den här kupongen. Vad säger du där, Striker? Ja, exakt. Det här blir lite kul i och med att Charlton är med igen. De mötte ju Stockport i senaste matchen här på match 13. Och då gillade man ju liksom högersidan med tanke på att Stockport då har visat upp bra prestationer och borde ligga lite högre upp i tabellen. Och de tog ju också ledningen borta då mot Charlton. Sen kom ju Charlton tillbaka. Och summa summarum så var det väl helt rättvist att de gjorde det. Så att det var en ganska bra insats av Charlton. Och nu möter man då ett Wrexham som ligger högt upp i tabellen. Lite omtalade ju Wrexham med ägarskapet där och så vidare. De ligger väl 2, men synar man underliggande där så har ju de överpresterat ganska mycket. Och ja, alltså får Charlton till en liknande insats här som förra helgen och Wrexham då kanske inte är så bra som det ser ut i tabellen, då är man nog lite inne på att Charlton kanske ska vara favorit i en sån här match. Är jag alltså. Så att det här skulle faktiskt kunna vara en rolig skrällspik faktiskt, att ta kliva på ettan här. För krysset kommer ju få en hel del attention per automatik. Det är ju ofta så på kupongerna. Så att gillar ändå att man kan ta ställning i den här matchen. Och då tycker jag faktiskt ettan är ganska fin. Ja, jag var inne på samma linje där, så jag tycker också ettan är bra. Att vi kan göra det. Jag tycker vi gör det och så kan vi låta match 1 vara helgarderad på ramen. Att vi tar spiken här så får vi vikta på Fulham istället. Ja, men så kan vi göra. Och den som vill kan göra precis tvärtom då. Helgardera längst ner och gå på spiken på 2:an, alltså på match 1 på Fulham. Men vi gör detta upplägg. Ja, men kul. Sista notering innan vi ska flytta till reducering.se är att när jag sa att den här matchen ovan är helt jämn, 2.65 i odds på båda. Och det är samma sak i match nummer 13. Exakt. Vad är oddset att det ska bli 2 matcher med exakt 2.65 på alla 4 lagen? Det är Staffan som har beställt det här nu, att han vill ha jämna matcher för att kompensera City. Exakt. Ah, det är så det. Ja. Han fick inte riktigt det i Everton fulla bara för att det är lite högre payback då på oddsskalan på Premier League. Annars hade den också varit 2.65. Ja, men snyggt. Jag kommer flytta över systemramen till reducering.se och så ska vi reducera lite. Det är inte svårt att flytta den här, för det är ju nästan bara att markera alla matcher. Sluta. Ja, men så, då har jag flyttat över systemramen till reducering.se. Jag ser att vi har ett min-odds på 5000. Det är ju inte mycket att hurra för. Och vi har ett tak på 7,8 miljoner. En bra bit ifrån den där miljarden i alla fall, Striker.
Ja, exakt. På svåraste några... vägen. Men lite högt nu då när det är en sån fin jackpot att jaga. Noterbart är att vi klev inte någon match på ramen. Det brukar vi alltid säga att man ska göra. Mm. Vi har tagit Charlton som en ganska offensiv spik. Och vi har spikat då City som är kupongens stora favorit. Hur ska vi nu reducera det här? Kanonen för övrigt har ju då inte... Nej, det blev, ni var för dåliga helt enkelt. Rond två kör vi i reduceringsfighten. Så att ja, den kan bränna. Börjar du sträcka? Ja, men vi kanske ska försöka involvera några favoriter här. Ska vi börja i den änden? Jag funderar om vi ska ta Brighton, Burnley och Sunderland. Brighton, Burnley. Ska vi göra så? Om vi sätter dem min ett och max två då. Då borde ju vi få upp minet där en del. Ja, vi fick upp det till strax under 12 000. Ja, just det. Men vi sänkte ju taket 5 miljoner så att Ja. Ja, men det är väl bra. Men sen, vi får inte glömma Fulham. Det har vi pratat om hela tiden. Så exakt. Den ska vi vikta fram. Men frågan är, ska vi göra det på ett snällt sätt eller ska vi ha ett sånt här tufft exakt villkor? Men det känns väl inte riktigt som det är rätt match, utan vi gör det på ett snällare sätt kanske. Att vi, har vi något annat drag som vi också gillar, och så sätter vi att minst ett av dem ska gå in. Ja, men Plymouth pratade ju du om där ändå. Mm. Det kan vi väl ändå... Ja. Hade den på tungan med. Mm. Så att minst en av Plymouth och Fulham ska vinna sina matcher. Yes, då har vi reducerat ner oss till 10 000 rader. Ja, nu tycker jag att vi måste tuffa till oss som sista grej. Så att vad har vi för favoriter kvar som vi kan gå emot? Vi har Aston Villa, va? Där var vi överens om att skrällen ska jobbas. Vi har ju VBA på, om man frågar striker, men inte dig. Ja, alltså, det är väl VBA eller Sheffield United som man ska gå emot då. Exakt. Eller tar vi alla tre och sätter att exakt en ska vinna? Ja, kan man också det är exakt det jag skulle säga. Är inte den riktigt styv och fin alltså? Alltså, jo. Aston Villa, Sheffield United, West Bromwich och så exakt en. Den gör ju underverk alltså. Ja, den lägger ju oss på en otroligt fin stapel. Vi har ju lite få rader om man jagar de stora skrällarna. Ja, så det är väl sant. Men det är ju ett bra system, en sån här runda kan jag ändå tycka. Med den här, med City på kupongen och med, om man ska tänka på det den här världen, att för, den här rundan, att förmodligen så kommer det betalas ut mer pengar än vad det spelas för. Alltså att det inte är svårt att göra vinnande rader i en sån här runda, alltså som har ett positivt väntevärde. Och då behöver man inte spela liksom de här allra mest EV plus-raderna, utan gör det lite enklare och också hoppas på att det blir det här utfallet med någonstans kanske mellan 100 och 500 000 på 13 rätt. Och det kan vara riktigt bra då. Det är ju inte illa på 4 680 kronor satsade att vinna 200 000 kanske. Nej, men exakt. Och sen fanns det ju lite bra drag. Ni var ju inne på att Fulham kunde vara en spik. Ja, precis. Så det går ju, om man vill sänka ännu mer, att faktiskt jobba med systemramen till exempel. Det kan man göra. Ja, men exakt. Ja, exakt. Om man inte gör det där skiftet som vi pratade om med Fulham och Charlton, att man byter helt och hållet plats, så kan man ju faktiskt kapa Fulham också då till spik. Ja, men precis. Jag tycker att ni har fått ihop ett otroligt fint system. Ni har varit överens och det är ju kanon. Där tycker jag känns ju jättetrevligt i det här systemet. Mm. Ja, men gör det inte det? Ja, verkligen, verkligen. Ni fick. Härligt, till slut. Den kom. Ja. Jag tänkte, vad fasen är det som smäller? Jag trodde det var Fredrik som föll eller någonting. Jag var tvungen att dra. Det gjorde du det så himla bra. Bra. Ja. Vad jag kan. Ja, bra rattat som ensam chef i studion också. Man saknar ju Peter lite på fotbollskompetensen, men jag vet ju att han tycker det är svårt att ratta datorn när han blir själv, så att det verkar vara, det är min roll. Ja. Ja, det gjorde du fint. Man får väl också med kanonens konfetti säga grattis till Stryktipset som fyller 90 år.
Ja, ska vi fira på lördag? Det är ändå mäktigt. Det är ju så otroligt viktigt att spela lagom. Jag vet att vi har många patroner som har sparat spelkassa för den här rundan. Helt rätt strategi. Att man tänker på sin spelkassa och faktiskt bara spelar med pengar som man kan förlora. För att majoriteten av spelarna förlorar ju faktiskt pengarna på lördag. Exakt. Ja, det är en ynnest. Jag har gjort precis tvärtom. Jag får börja kolla på frugans kassa. Du har det lite tufft i svängningarna nu då. Ja, exakt. Nu får man vara extra snäll och diska lite extra. Ja. Det är otroligt bra. Nej, men jag tänker att vi avslutar det här avsnittet och säger tusen tack för att ni hängde med hela vägen hit. Så ska jag gå och läsa avtalet för hyran av studion, om det ingår städning eller inte. Mm. Och så säger vi tack till alla patroner. Vi säger tack till reducering.se som stöttar det här poddprojektet. Och tack Daniel för era magiska drag. Ta hand om er. Ciao. Lycka till på lördag. Ha det gott nu. Lycka till nu.